Jag önskar att jag fick veta vad som är rätt och vad som är fel. Jag har så svårt att inse att jag kämpas för människors väl. Jag vet en man som har kommit bekant, en betraktad som frisk för han sköter sin roll. Högst intressant. Klockan slog fem så kiker han hem, faller sig. Varför gav honom Herren ett sånt jävla liv? Eller blev liv honom givet på pin och förkyld? Kan ni förstå? Är meningen så som de är? Ja, kanske då jag säger så här. Får man leva?